Bara för att man slutar med shampoo och balsam så betyder det inte att man ska sluta ta hand om sitt hår. Jag gjorde en video för, ja shit, det är ett par år sedan nu. Jag kan länka den här upp om jag hittar den, så kan ni kolla in den videon. Om att jag inte har använt produkter i mitt hår på flera år. Och ja, det blir bättre och bättre tycker jag. Så att kolla in den videon vet jag. Men jag har i alla fall fått väldigt mycket så här frågor. Och jag får fortfarande frågor och folk som skriver till mig. Jag lyckas inte och bla bla bla. Och jag tänkte prata lite om det idag. För att bara för att man slutar använda produkter så kanske inte betyder att man ska sluta ta hand om sitt hår. Och när du slutar med produkter så kanske du inte ska göra det för fort heller. För det är ofta det jag ser. Att folk går liksom till att bestämma sig. Ja, nej, idag slutar jag med produkter. Och sen så... så blir håret flottigt, det blir strävt, det blir fult och ja, jag har hört alla möjliga olika saker. Men man kanske behöver trappa ner lite på konsumerandet av hårprodukter istället för att bara sluta rakt av. Så att trappa ner, det kan vara till exempel att man, om man säger att man tvättar håret varje dag med shampoo, att man kanske börjar tvätta håret varannan dag och sen var tredje dag och sen en gång i veckan, sen en gång varannan vecka. Och så håller man på så och ja, det kanske låter liksom väldigt lite att tvätta håret en gång varannan vecka. Men andra gånger så kan du tvätta håret bara med vatten. Så att du kör shampoo en gång varannan vecka. Och så får du hålla på så ett tag så att du liksom vänjer håret då. Vid att inte använda produkter. Och de produkterna du använder kan du också trappa ner. Genom att liksom gå över till bättre shampoo och balsam. För att det finns faktiskt bättre shampoo och balsam att köpa idag. Så att om du använder det här liksom typ som man kan hitta på, ja... i mataffären liksom, så är det ofta väldigt mycket konstiga tillsatser som man absolut inte vill få i håret. Så att man kan köpa på hälsokosten. Okej, visst, bara för att det är från hälsokosten betyder det inte att det är bättre. Men ofta så är det väldigt, väldigt mycket bättre. Så att det finns bra shampoo, det finns dåliga shampoo. Börja med det bra innan du slutar helt. Och sen när du har slutat helt, alltså, eller när du inte har slutat helt. Det är verkligen viktigt att du gnuggar håret betydligt mer i duschen. Alltså gnugga, jag menar liksom inte våldsamt, men alltså du verkligen masserar ordentligt med dina händer så att du står längre tid i duschen för att massera hårbotten då. Det är så det blir rent. För att det är gnuggningen som gör att håret blir rent. Det är inte själva produkterna, utan det är gnuggningen med vatten och med dina händer som du får håret rent då. Sen är det väldigt många som, ja, de vill gå över till bättre alternativ, så tänker de, ja, men jag kan göra mitt eget shampoo och sådär liksom. Och visst, jag säger inte att det är dåligt, men det finns väldigt många dåliga metoder som jag har sett på nätet och i tidningar och ja, överallt. Och det är det här att man tvättar håret med typ äppelcidervinäger eller bikarbonat eller någonting. Visst, äppelcidervinäger, det funkar väldigt bra om man har så här mycket produkter och mycket gifter i håret och sådär, man använder mycket hårspray och sånt där, det kan vara väldigt renande. Men att liksom alltid använda äppelcidervinäger för att få håret rent, det är verkligen inte bra alls. För att, alltså pH på äppelcidervinäger, det är liksom som en kola typ, det är riktigt, riktigt lågt. Och hårbotten, alltså vår hud, är liksom, den vill ha ett pH mellan 4,5 till 5, någonting. Så att det blir liksom väldigt mycket obalanser. Och huden, du har ju hud på hårbotten också, så att du skapar obalanser där. Och det kan göra att du producerar mer fett till exempel. Eller att du blir väldigt torr eller att det är strävt eller någonting. Du får någon bieffekt av det. Så att ständigt använda äppelcidervinäger i håret rekommenderar jag verkligen inte att göra. Sen finns det liksom folk som jag ser använder bikarbonat. Och det är verkligen the big no-no. Det varnar jag verkligen för. Alltså om ni ser typ personer i andra länder som har så här, alltså tjejer speciellt då, som har väldigt, väldigt mycket hårtillväxt, alltså så här riktigt mörk, grovt hår på benen, på armar, på ryggen, alltså på hela kroppen. De har en liten hypskur och det är att de smörjer in sig med en liten gel med bikarbonat. För att bikarbonat hämmar nämligen hårtillväxt. Och vill du hämma din hårtillväxt på huvudet? Det vill inte jag göra i alla fall. Jag vill stimulera den, inte hämma den. Så att jag varnar verkligen för bikarbonat. Och jag känner faktiskt till med en person som har använt bikarbonat och säger att han får inte tillbaka sin hårtillväxt som han hade innan. Så jag varnar verkligen för bikarbonat på håret. Någonting som jag däremot skulle rekommendera, till exempel jag då, jag badar väldigt mycket i havet. Saltvatten är jättestärkande för håret. Det är mycket mineraler och sådär som är väldigt bra. Men salt kan också vara lite uttorkande. Och när man vistas liksom i ja, de här hårda vindarna och sådär, det är väldigt, då blir håret väldigt lätt torrt och sådär. Så att lite olja i hårtopparna kan faktiskt göra susen.
Sen behöver man inte göra det liksom hela tiden, men ibland är det faktiskt väldigt bra att göra det. För det blir rätt så lätt tovigt och sådär när man badar mycket i saltvatten eller så. Och sen när man är utomlands, vattnet man tvättar håret i, det spelar väldigt stor roll också. Oftast när man är utomlands så ser håret hemskt ut och det har med vattnet att göra. Så jag skulle rekommendera att man köper vatten, köper en flaska vatten och så tar man och tvättar håret i det. Man behöver inte tvätta, alltså när man står och gungar behöver man inte bara hälla flaska efter flaska, utan det handlar om att du ska, det sista du gör innan du går ut, att du sköljer ur håret från det där dåliga kranvattnet till det här bra flaskvattnet typ. Det gör faktiskt en väldigt stor skillnad när man är utomlands och sådär. Sverige har vi ju bra vatten, tycker jag, men jag märker väldigt stor skillnad på olika städer och så. Men det är ändå, det duger liksom. Sen finns det andra saker man kan göra också, och ja, så många har liksom skrivit, ja, jag tycker att håret känns strävt och det ser flottigt ut. Om det är flottigt så betyder det kanske inte att du har slutat med shampoo och det är det som orsakar det, eller att du är ovan. Det kan vara andra faktorer till att det blir flottigt. Det kan vara hormonella obalanser, det kan vara stress, det kan vara miljön du vistas i. Jag känner en som jobbade på McDonalds och ni vet, det är så mycket fett och det är liksom fettoset, det går ut i luften, så att varje gång hon kom hem, det var precis som att hon hade badat på ett olja liksom. Så att jobba inte på McDonalds, öppna råfodcafé istället. Okej, jag ska inte prata om jobb nu, men jag så här, förklarar liksom faktorer som faktiskt kan påverka hur fett ditt hår är. Och det kan påverka, absolut, det kan det göra. Så att du vill störa din hårbotten så lite som möjligt, och därför vill du liksom stoppa i dig ren mat, mycket vatten så att du är välhydrerad, för att håret växer inifrån, och det som faktiskt liksom är avgörande för hur din kropp fungerar, det är ju faktiskt det du stoppar i kroppen. Så tänk på att äta ren mat och ja, mycket vätskerik mat också, rå på det, perfekt. Sen det här med fet hårbotten, det kan ju också bero på att du har någon typ av obalans, som till exempel man får då när man använder så här, ja, men sånt som har helt fel pH liksom. Och vissa säger att de får liksom strävt hår, det går inte att borsta ut och sådär. Det finns liksom vissa saker man kan göra åt det. Prova att skölj håret i iskallt vatten precis innan du går ut, då får man så här jättesuper glansigt hår också. Sen finns det vissa saker man kan göra. Asiater har ett väldigt bra knep att få fint, blankt och lätt att reda ut hår, och det är att de använder risvatten till håret. Risvatten är väldigt rikt på inositol som är en B-vitamin, och ja, håret älskar B-vitaminer. Nu menar jag inte att du ska bada håret i öl eller ägg eller något sånt där riktigt snuskigt, utan risvatten är simpelt. Du bara kokar några matskedar ris med typ en halv liter vatten och så sköljer du håret i det. Det kan göra susen för ett strävt hår som behöver få lite glans och lite lister och sådär. Sen kan man ta liksom örter, alltså kamomill till exempel. Göra som ett kamomillte, låta det svalna såklart då. Och sen så ha det som sköljvatten då, det sista man gör. Aloe vera kan vara väldigt renande för håret också. Om man får tag i det, lite svårt att få tag på det i Sverige. Så det finns vissa sådana naturliga saker som man kan göra. Och alltså, det är liksom lite så här. Det du äter, det är också bra för håret. Och det som är bra för håret, det är också bra att stoppa i kroppen. Det kanske inte är bra att hälla i sig klunkvis äppelcidervinäger. Och därför är det också logiskt att inte ja, hälla äppelcidervinäger på håret. Sen kan man ju späda ut äppelcidervinägen. Och då får man ett helt annat pH. Du kanske till och med blir bra liksom. Och det är precis som när du äter mat. Du tar inte bara äppelcidervinäger, utan du kanske har lite äppelcidervinäger i en sås. Och då får du en balans. Så att allting handlar om balans. Allting handlar om att, alltså tänk bara logiskt liksom, att du ska kunna stoppa i dig det i kroppen och må bra efter det. Jag menar, om du dricker kamomillte, du mår superbra. Och om du liksom dricker risvatten, det är också väldigt hylande för kroppen egentligen. Så att det som är hylande för kroppen är liksom också hylande för håret. Aloe vera är också superbra. Oljer kan också ha väldigt bra effekt på kroppen. Det smörjer och sådär. Sen beror det lite på hur man kombinerar olja. Du ska aldrig till exempel äta fett och ja, socker tillsammans liksom, som alla gör och sådär. Men alltså riktigt bra oljor, det kan vara väldigt bra för kroppen och det kan också vara väldigt bra för håret. Så att, tänk liksom logiskt. Om jag till exempel har haft mycket skit i håret, så tycker jag att det är väldigt effektivt. Nu har jag sällan väldigt mycket skit i håret, men om man säger liksom när jag var i modellbranschen och fick massa produkter i håret. Alltså det går ju inte att tvätta ur med bara vatten. Men
då gjorde jag så att jag bara smörjde in hela skiten så här, hela håret med olja. Olja löser upp, så därför är det väldigt effektivt att använda det om man har mycket produkter i håret. Så här, det är väldigt skonsamt sätt att få ur produkterna på. Och det är precis samma sak om du skulle ta olja i kroppen. Det kan också lösa upp tungmetaller och sånt där. Så ja, jag menar inte att man ska hälla i sig olja, men alltså jag menar, det har ungefär liknande effekter i kroppen som du har när du lägger det på håret. Så att det är därför det är så logiskt att du ska använda det av naturen. Och det finns så himla mycket vilda växter och sådär som har massa mineraler och B-vitaminer och sådär. Och ja, det är precis det som både håret gillar och det som din kropp gillar. Så när du stoppar i dig den typ av mat så kommer det också resultera i det håret som växer ut liksom. Och det är precis det här med fetter också. Liksom, det är väldigt viktigt att man får i sig tillräckligt med omega 3 för att håret ska se vackert och glansigt ut också. Så att ja, tänk bara logiskt liksom. Det är inte logiskt att sitta och häva i sig bikarbonat eller läppsvinäger. Absolut inte. Så ja, jag önskar er lycka till och jag tycker verkligen att det är värt att börja avsluta alla de här produktanvändandet. Alltså, det är verkligen värt det, även om det kan vara lite tufft i början. Det finns vissa saker man kan göra om håret verkligen ser flottigt ut och man känner att okej, men jag klarar att stå ut lite. För det är bra om du kan stå ut lite med det. Som till exempel att man masserar extra till och med när det är torrt. Och du kan liksom byta bena så ser det fluffigare ut och då ser det också mindre flottigt ut. Man kan göra olika uppsättningar och sådär. Så det finns mycket man kan göra för att det inte ska se så skitigt ut som det kanske är i början liksom. Så att jag önskar er all lycka till. Så ses vi till nästa video. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ha det så bra. Hej då!